Hallå, Jonathan här från Grow Gothenburg. Välkommen till dagens vlogg där vi informerar lite om vår jättespännande nya odlingsyta här på Garveriet i Floda. Mat- och hållbarhetscentrum som precis har invigits här nu egentligen i höstas. I grunden är vi en konferensanläggning, men det låter lite tråkigt, eller hur? Så att vi säger inte att vi är det. Vi säger att vi är en arena för hållbar mat. När vi vill vara en plats där vi kan herbergera de typerna av frågor inom matfrågorna, inom hållbarhet i framtiden. Och vi har gjort 3 affärsområden i grunden. Ät, möt och lär. Ät är där vi sitter nu, då. Restaurang, bageri, butik här bakom oss. Vi har en matstudio vi kan ha kurser och utbildningar i och har. Vi har dragit igång en hel del utbildningar. Så vi vill också brinna väldigt mycket för att kunskapsförmedla hållbarhetsfrågorna. Samtidigt som man kanske bara är på ett vanligt möte, fika eller på konferens. Mm. Spännande. Så ett hållbarhetscenter för mat kan man säga, ja, på olika sätt. Konferens, event, restaurang, butik, odling. Fiskodling. Så vi har akvaponik med Niklas Lennberg här, ja, på pond. Och anledningen till att vi gör den här videon idag är ju också att vi söker odlare till den här fantastiska ytan utomhus där vi kommer ha både växthus och frilansodling, jordbaserad odling helt enkelt. Och då kommer man också ha möjlighet att kunna sälja direkt till restaurangen här. Sen finns det andra aktörer här ute som kommer att vilja ha era grejer. Mm. Så att det finns redan en... Jag tror att det kan vara en rolig plattform att vara på, för det händer mycket här nu kommer att göra närmaste åren. Kreativitet, det är mycket människor som rör på sig, som det bubblar här ute. Det märker du idag bara. Verkligen, verkligen. Ja. Vi har då 2 ytor. Dels har vi växthus mellan 75 till kanske 150-200 kvadrat totalt på sikt, som man kan ha möjlighet att kunna vara en del av. Tunnlar också. Tunnlar, även polytunnlar kommer etableras på sikt. Vi kommer ha en market garden och då har vi ungefär runt 300-500 kvadrat odlingsyta då i ett första steg. Båda delarna egentligen, så har man en garanterad kund från start som vill köpa merparten av er produktion. Så det är väldigt bra möjlighet om ni är intresserade av att odla kommersiellt, så ska ni absolut söka, och ni kan hitta mer information på länken under den här videon. Så spana in det, och vill ni veta mer så kan ni även komma på vårt infomöte här på Garveriet den 28 februari, torsdag klockan 5. Då kommer Mats vara här. Patrik från köket kommer vara här. Så passa på, kom hit och registrera ert intresse för odla här. Så hörs vi och ses snart i en stadsodling nära dig. Hej då!